Men som det är nu så är ni misstänkta för mord eller delaktighet i mord. Jag pratar inte om mannen som ni körde över, han som dog av skadorna. Jag pratar om mordet på en liten, liten flicka. Va? Flicka? Vad fan flicka? Ni var ju där uppe vid platsen där vi hittade flickan. Men vad skojar du med mig? Är ni dumma i huvudet? Är jag här för en jävla liten flicka? Sätt dig ner. En jävla fitta, vadå? Sätt dig ner. Ta det lite lugnt. Fan vad du låter kuk i munnen alltså.